Nej! Oh! It's bacon Jesus! Det är Jesus! I bacon. Va? Hej allihopa, det är Simon och Sättig och välkomna ska ni vara tillbaka till min YouTube-kanal efter bara med dig där hemma från mig. Det var fint. Och välkommen ska det vara till den här videon på kanalen där vi idag ska titta på saker i andra saker. Ni vet när man tittar på typ ett moln och så ser man någonting annat. Bara, oh, det är ett skepp fast det är bara en moln. Men ja, ni fattar grejen. Vad skulle du någon gång när vi skulle känna att det här är en rolig video, får du jättegärna ge en like, en kommentar till en till en vän eller prenumerera på YouTube-kanalen om du inte redan gör det. Klicka även på klockan så att du får en liten notis när jag släpper nya videor så att du inte missar någonting. För det hjälper verkligen videon och kanalen, jag uppskattar det supermycket. Så tack så mycket till alla som gör det. Nu, låt oss börja titta. Och vi börjar direkt med en solnedgång. Oh, det är fint sådär. Rött och härligt. Och även på solnedgången så har vi några moln. Och även på molnen, där sitter det en hund. Yep, right there. Can you see it? Det är som en liten typ pudel eller någonting. Ser ni i formen? Och så har den en väldigt bullig svans. Tycker inte den är solklar. Det känns som just hundar är någonting man ser väldigt ofta. Det är ofta saker och ting får den här liksom speciellt moln. Får den formen av att det är liksom som en nos. Och sen så kommer det som något litet huvud och sen kommer kroppen så. Det är inte en sån avancerad form att liksom att få till. Fast den här har ändå ben och hela skiten. Tycker inte den är nice? Tror ändå den var solklar för alla. Vi går vidare så får vi väl se om du kan se de kommande också. Och här har vi en bild på en elefant. Eller är det två elefanter? Kan ni se det? Jag ger er några sekunder till. Har du sett det igen? Där i vattnet så är det en elefant till. Ser ni det? Den har för fan en snabel, öron, huvudet, ögon. Allting är där. Very nice! Very nice! Tänk om du lyckas fånga dig precis i det ögonblicket som vattnet såg ut som en elefant. När de kastar vatten på en annan elefant. Elefantception! Den här är ju absolut lite mer imponerande än den förra bilden vi tittar på. För det här är ändå svårare att få till. Det här är ju bara en ren... Det är ju bara en tillfällighet att vattnet råkade se ut som en elefant just i den sekunden de fotade på. Den millisekunden. Men det känns som det är just det som gör att denna bilden är lite mer imponerande än hunden. Det är också en mer avancerad form liksom. Har du lyckats se båda direkt eller? Vi går vidare och ser om du ser nästa. Usch, nu är den obehaglig igen. Det är en obehaglig igen. Framför oss har vi en haj. Men vi har också ett väldigt obehagligt ansikte. Do you see it? Det ser ut som ett obehagligt ansikte som skrattar med vidriga huggtänder. Alltså, that's what nightmares are made of. Jag skulle ju dock säga att det är den tydligaste hittills. Alltså, det råder ingen tvekan om vad det är vi tittar på för någonting. Den har liksom ögon, den har näsa, den har kinder, det är munnen, hakan. Och sen så är det som sådana liksom, ni vet, det rynkor i pannan. Så det är som att jag gör såhär, haha! Och sen skulle fenorna potentiellt kunna vara horn om det är såhär djävulen typ. Ser ni vad jag menar? Det här är en väldigt abstrakt video. Allting ligger i betraktarens öga här. Men det här tror jag inte heller det råder några tvivel om att alla såg direkt. För den var obehaglig, I don't like it. Ja, vad har vi här då? Kan du säga vad detta är? Jag tycker inte det råder någon tvekan här heller. Det är en sur liten gubbil. Det ser verkligen ut som att bilen var så här. Jag är riktigt pissed över att det snöat. Ni ser ju själva, jag behöver knappt förklara. Det är ju snön där nere ser ut som läppar som går så här. Och sen vindrutetorkarna blir som ögon som att den tittar så här åt sidan och bara Och sen har det kasat ner lite snö där uppe som blir som två stycken tjocka ögonbryn. Ja. Jag tycker den är tydlig. Den här är ju lite mer friendly än vad hajen är. Men jag tycker nu ändå, jag vet inte vilken som är tydligast av den här och hajen. Ni får väl debattera i kommentarerna nedanför vilken av alla vi tittar på som är den tydligaste och mest solklara. Jag känner, vi går vidare. Vidare går vi till en motorcykel och dens skugga. Den här känns väldigt speciellt för det här är ju inte, här ser du inte någonting i någonting annat. Här är en sak som kastar en skugga som ser ut som någonting annat. Lite långsökt, men ja, ni fattar. Och det ser ut som här är ju en person som sitter i rullstol. Vilket känns lite läskigt för det känns som det händer mycket så här motorcykelolyckor där man potentiellt kan hamna i rullstol. Är det framtiden som skuggan visar oss? Jag vet inte. Jävligt fruktansvärt i så fall. Väldigt bizarrt. Alltså tittar man noga så ser man ju att det är en motorcykel dock. Det råder ingen tvekan om saken. Alltså man kan ju verkligen, om man bara fokuserar till mycket så ser man ju motorcyklens form i skuggan också. Men det är ändå, det ser ändå ut som någon som sitter liksom, som gör så här i en rullstol och bara wow!
Väldigt taggad med tanke på att armarna är upp. Så bara, woo! Well, även denna tyckte jag var såklart. Svarar jag för snabbt? Hinner du med där hemma? Jag vet inte. Vi får väl gå vidare så ska jag ge er någon sekund extra. Här råder du inte heller någon tvekan. Gör du det? Okej, jag ska ge er de där sekunderna. Vänta nu. Jag låter er fundera. Och tänka, vad är detta för någonting? Vad är det du ser? Det vi ser är såklart 3 stycken munkar. Och inte sådana munkar man äter då, utan sån, ni vet, den typen av munk. Så det kunde vara typ så 3 buddhistiska munkar eller någonting. Den här är lite obehaglig, för det är väldigt, alltså det är väldigt tydligt. Det här är lite som hajen, man bara, det känns lite spooky. Det måste jag ändå säga. Det är i och för sig en av de här 3 figurerna som inte är lika tydlig som de andra 2. Ja, ni ser vilken jag pratar om, den där. Men den i mitten och den till höger är ändå spot on, skulle jag säga. De har liksom näsan, där är ögonen, där är munnen, där är liksom huvudformen och till och med öron typ. Där går ju ut 2 stycken så kanter från sidan där uppe på flaskan. Obehaglig! Den är obehaglig. Nej! It's bacon Jesus. Ja, well, det här är typ den bästa hittills. Det här är utan tvekan min favorit hittills. Det är Jesus i bacon. Va? Finns det ett roligare ställe att få en Jesusfigur på? Nej, jag tror inte det. Alltså det är ju bara en coincidence. Såklart, alltså det är ju inte någon som har aktivt gjort det här. Det har bara blivit. Men det är ganska sjukt att det kan bli så tydligt att det verkligen är. Det är ju ett tydligt öga, där är en tydlig mun, där är ett tydligt skägg. Han ser ut att ha väldigt högt hårfäste, men det är typ det enda. Han sparar väldigt mycket panna i just den här bacon. Om inte det där i luggen, det kanske är lite rufsigt som bara puff. Han kanske är nyvaken, jag vet inte. Precis vaknat upp i baconpaketet. Jag åker till återföra som bacon, men vad är vi möjligt göra? Ja, dog han för våra synder och vad fick han? Bacon. Ja, den är rolig, den är tydlig, jag gillar den. Det här är min favorit hittills. Ja, det, vad är det här för knaus? Okej, visst, det liknar ju någonting, det ser ut som ett ansikte. Om sniglar hade ett ansikte. Det känns som det är så här de har sett ut då. Det ser ut som någon varelse som gör typ så här. Och tittar liksom lite i kors. Inte lika glasklar som, eller visst, jag såg ju ansiktet direkt. Men det liknar ju ingenting som finns på riktigt. Alltså vad fan är det där för någonting? Vad är det ansiktet? Det ser ut som en så här typ Looney Tunes figur. Men ser den rolig ut? Absolut, det gör det. Det kan jag inte förneka. Speciellt med den vita stenen i munnen som gör att det ser ut som den har en tand som har. Oh my goodness! Den här råder väl ändå ingen tvekan om heller. Gör det dig! Du måste väl ändå kunna säga vad det här är för någonting. Det är ju en foundation cut. Att det lyckas bli en så perfekt cut av bild. Jag är inte riktigt säker på vem det är jag applåderar, men det är väl bara så här slumpen, I guess. Slumpen, du får en applåd idag. Bra jobbat! Här har man inte velat använda den här i ansiktet. Man bara, nu förstör jag den fina katten. Man har inte velat äta Jesus baconen heller. Man bara, men nu förstör jag Jesus. Det vill jag inte göra. Så det är sådana sånt här händer, så vill man ju bara preserve det. De har ju faktiskt tagit en bild på det. Vad ska man göra? Man kan inte bara lägga det i en glasbox och aldrig röra det. Det går ju inte. Men ändå, vi har en till katt. En till katt! En plastpåskatt! Det är helt sjukt! Det är verkligen så spot on lik. Det är inte så här att det bara är lite likt, att man typ med lite fantasi kan säga det. Utan det är solklart. Eller är det bara jag som tycker det? Eller säger jag det bara för att jag vill säga det? Jag vet inte. Som sagt, ni får dela med er av era tankar i kommentarsfältet. För jag behöver typ veta om det bara är jag som nu har gått in i något mode där jag bara direkt ser saker. Nej! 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 Ja, det var en snaskig planta den! Booty. Wow, ja. På tal om att säga vad man vill säga, I guess. Återigen, alltså när man är inne i det här modet, det är ju solklart vad det är för någonting. Det råder ingen tvekan om saken. Det är liksom en planta som är riktigt sassy och bra. Det känns som hade man hittat den här i en butik. Jag vet inte om man hade velat ha den eller inte hade velat ha den. Någonting i mig hade ju velat köpa den bara för att nu kan man inte unsee it. Jag menar, det är ett bootyträd. Men samtidigt, vill man ha ett bootyträd? Ja, det är tveksamt. Alltså man bara spelar dum när man säger någonting. Man bara, vadå? Vad menar du? Det är ett träd. Vadå? Vad har du för snusky mind? Jag ser bara ett träd. Jag vet inte vad ni säger. Jag är typ plantan. Den här är också lite obehaglig. Titta vad stirrig är den bara. Kikar ut genom fönstret. Riktigt kikig basilika. Det är typ lite obehagligt när det blir såhär. Man bara, alltså jag fattar att det bara är en basilikaplanta. Det är ju ingenting annat. Det är ju inget ansikte på riktigt. Men när man väl har sett det, det går liksom inte allt så här att tvätta bort och bara se en basilikaplanta, utan man ser bara det här nyllet stirra på en. Så det gör att det blir mitt emot en sån här grej. Man bara, fan, nu stirrar den här jävla basilikaplantan på mig igen. Jag vill bara sitta här och äta mina jävla flingor. Sluta stirra! Wow! Nu har vi övergått till att det bara är ansikten. Alltså, det är så som ett köksredskap som bara,
Helt stirrig. Och det känns som att de har visparna typ i armarna. Och den bara aah! Det ser lite ut som Beaker. Vet ni vem det är här från Mupparna? Den här. Den figuren. Köksmaskinen saknar bara det här yviga håret. Sen hade det varit spot on. Nej. Usch vad fin. Nu är det inte obehaglig. Jag gillar inte de här obehagliga. Det ser ut som ett ondskefullt ansikte. Det ser riktigt demon face. Och också att de alla skrattar. Det är obehagligt. Att det lyckas bli precis så här. Att det inte är andra hål. Så att det liksom fuckas upp någon annanstans. Så att det är perfekt. Två stycken ögon. Och sen den här munnen. Nej usch. Jag gillar den, den är tydlig men jag gillar den inte. Jag uppskattar den inte. Tack för mig. Tack så mycket för att titta, jag tyckte videon var rolig. Vilken av de här var din favorit? Du kan väl lämna en kommentar i kommentarsfältet nedanför. För jag tycker det är jättekul att höra och läsa era tankar och kommentarer. Och vill du inte göra det så kanske du istället vill se en video till. Jag har varit ut två stycken till det här. Ett extra tack till er som like, kommenterar, delar med vis. Och prenumererar på YouTube-kanalen. Det betyder så mycket för mig och kanalen, hoppas vi verkligen vet. Ni får ta hand om alla kings, kommer jag tycker att ni är helt fantastiska. Så ses vi när vi ses. Hej.